Hej. Oh, hej. Vad är det? Jag snackar med min kompis. Du då? Varför ser du så stil ut idag? Åh, tack. Jag ska spela med bandet. Jaha, nu? Så tidigt? Och det händer ibland. Jaha, väl. Ja. Jag ska till jobbet nu. Jaha. Hejdå. Hejdå. Kan ni få en ät? Ja. Ursäkta, kan jag ta den? Ja. Tack. Hej då. Hej då. Hej, Dinger. Hej. Maten är klar. Är du hungrig? Ja, klart jag är. Varsågod. Tack. Här till dig. Och till mig. Här är Fanta också. Ja, tack. Varsågod. Vänta, vad är detta? Ingenting. Vadå ingenting? Är det till mig? Lin, det finns något att säga till dig. Okej. Du vet, du har blivit stor nu. Jag är som jobbar så mycket. Vänta. Om det här handlar om ditt jobb så vet jag redan. Va? Jag såg ni när du lämnade gitarren och tog kläderna med dig. Alltså, det är lugnt med mig. Jag bryr mig inte. Alltså, du är ändå min pappa. Jag älskar ändå. Tack. Det var en hemlighet också, men det är ett annat. Jag ska gifta mig. Va? Som sagt, jag ska gifta mig med någon som är kär i. Hur kan du gifta dig med en kvinna som du aldrig har träffat? Du ska bli van. Vadå jag ska bli van? Vad är jag då? Finns jag inte, eller? Du ska lämna mig efter gymnasiet och jag kan inte... Nej, klart inte. Vadå lämna dig? Lin, du måste förstå. Vi har bestämt oss. Vadå ni har bestämt er? Ja då, jag finns här också. Jag ska inte ha ni mamma. Jag bryr mig inte. Lin, sätt dig. Lin, sätt dig. Hej. Ja. Okej. Adressen, tack. 14. Jag kommer strax. Absolut, ja. Hej då. Lin! Jag ska gå till jobbet. Hej då!
du äter mig med musiken också.